Jag har precis varit på Solid Core här i New York. Vilket är en pilatesform som är så fruktansvärt jobbig. Nu ska jag hoppa in i duschen och sen ska jag kasta i mig mat. Och fixa i ordning mig för att starta den här dagen. Välkommen till en ny vlogg. Jag kan ha den mest gnissliga jackan jag äger. Jag ska möta Sofie, vi ska fota lite, jag bara fota lite grejer för A-design. Och sen ska vi möta upp, tror jag, Louise för en kopp kaffe. Jag kan säga att det har varit grått väder konstant i några dagar nu. Och det har påverkat mitt humör på ett sätt. Igår kom jag kom absolut inte. Men jag kom inte hemifrån. Alltså jag lämnade inte lägenheten förutom på morgonen för ett PT-pass. Men sen så låg jag hemma. Jag kunde liksom inte. Igår var inte min dag. Så att jag ska försöka vara lite mer produktiv idag. Nu gör vi den här dagen ett försök. Alltså det har varit fullmåne och grått i New York. Och jag har haft så mycket hemlängtan. Och känt mig så här liten. Men nu ska vi ta tag i det här. Nu har jag mött upp tjejerna och vi ska sätta oss och dricka kaffe någonstans. Louise har sagt att vi ska ta här stället för att det är lite julstämning. Det finns tecken på slump. Oj. Oj. It's a new day in New York. Jag ska möta Louise. Vi ska ta en promenad i Central Park. Och sen ska vi ta en liten kaffe. Hon är väldigt söt. Det bästa med att gå överallt med Louise i New York är att man får liksom förklarat som en tourguide vart allting i Gossip Girl händer. Där borta matade Blair Agna och kysste Nate. Ja. Men jag bryr mig verkligen. Ja. Typ här är det någon Gossip Girl. Ja, jag känner ju det varje gång jag går någonstans. Jag bara, det är någon del Sex and the City. Det är någonting som händer här. Och så bara vardagshjälten Louise. You guys look great. Okej, quiz. Kan någon gissa vad som hände här? Louise vet. Ja. Ledtrådar. Okej, de springer ner till en serie. Det är bra serie. Okej, visst är inte mer. Nej. Gissa. Nu är vi på ett ställe som heter Ruby's. Jag ska ta en matcha, Louise ska beställa kaffe. Men de spelar så bra musik här att jag... Ja. Du vill bara säga på rumman. Jag vill inte dricka drinkar. Ja. Jag har bakat. Och jag tror att det här kan vara det sjukaste jag någonsin har bakat. Och jag säger det varje gång. Men denna gången menar jag det. För att jag har slickat upp hela smeten så jag vet exakt vad det smakar. Men vi ska ta ut den ur ugnen nu. Det är såklart chokladkaka. Men jag gjorde en liten egen twist på den. Okej, snabbt. 13-ish dadlar. Känna ur dadlarna. 2 deciliter-ish mandelmjöl. Salt. 4 ägg. Massa kakao. Lite bakpulver. Lite vaniljextrakt. Jag tror att det var det. Och sen toppar jag med nötsmör och så choklad och lite salt på toppen. Och nu ska vi ta ut den ur ugnen. Alltså jag är så fucking taggad. Och jag vet att det kommer vara god. Nu ska vi bara få till den här perfekta konsistensen. Wow. Hörni. Okej, ska vi se. Oh my god. Jag gillar ju att ha mycket salt med min choklad. Okej, nu ska vi låta den här svalna lite. Nej, det gör vi inte. Vi kör direkt. I don't care if I burn. It's gonna be worth it. Ni måste testa att baka där hemma, så. Okej, first impression. Varmt. Wow. Det bästa med alla de här som jag har bakat så här långt är när man har haft dem i kylen och äter dem på morgonen dagen efter. Alltså det är det sjukaste man kan äta. Speciellt på morgonen till kaffet. Och det är så enkelt att göra. Det är inte så att du står där och imponerar på någon. Men det är så fruktansvärt gott. Och varmt. Wow.
nu, det ni ser här, det var plats queens. Alltså vi är alltså powerwoman. Nu ska vi köra solid core and I want you to pray for us. Alltså jag är så humbled varje gång jag kör där. Alltså Megaformer hemma, pissjobbigt. Men den som är här, det är någonting utav det vanliga. Jag går av på mitten och skakar och vill hem faktiskt. Nej, men alltså det är något utav det vanliga. Men idag var jättebra musik och idag är det fredag. Och Sofie ska mäta upp oss. Vi har alla endorfiner man kan ha. Och dricka kaffe. Och vi ska dricka kaffe. Nu måste vi visa, kolla. Alice har gått och blivit en solid core girl. Förlåt, men det ser ut som att du kommer ut i ett magasin. Yeah. Queen, what do you do to work out? How do you do to look that good? Gud, det är verkligen fredag och sol. Det är fredag och sol. Alltså, nu är det bara kaffe som saknas. Vi hittar perfekta solfläcken. Här har vi henne. Hon var på pilates en timme innan vi var på pilates. Skakar. Jag vet, hon skakar också. Varenda del av min kropp. Det är ingen som fattar hur jobbigt det är. Okej hörni, varför är minimorötter så jävla mycket godare än vanliga morötter? Jag har bestämt mig för att gå ut, dricka drinkar och bete mig som en singel. Ni får göra en egen tolkning av vad det innebär. Jag behöver komma ur mitt skal. Jag tror att ikväll är kvällen. Jag har rakat mina ben och nu har jag på mig ett väldigt mysigt mjukissätt. Jag ska inte ljuga, det lockar och lägga mig där och kolla på White Lotus hela kvällen. Men jag kan inte hålla på så. Jag kan inte baka och ligga i soffan och kolla på Netflix hela min ungdom. Jag behöver ut och ragga. Nej, vet du vad? Det kommer inte hända. Men i alla fall vara öppen. Jag behöver gå ut med en öppen energi. Så det är mitt mål. Jag ska käka lite morötter. Ska lite hummus. Sen ska vi göra lite glow up. Jag ska på mig en svart tight klänning med en djup rygg. Och sen ska vi möta Louise på middag och drinkar. Eftermiddag ska vi möta upp Louise tjejkompisar och vi ska barhoppa. En sak. Jag kan inte vara brunett. 2 veckor har gått och jag har redan utväxt. Och det kommer inte gå hörni. Men jag funderar på att locka med den här, göra massa tajta små lockar och försöka få volym i mitt hår. Okej, nu ska vi komma lite fredagsstämning. Jag sätter på musik och ska vi försöka rädda det här. Sometimes I love to hide. Sometimes you go too far. Cool down my love, cool down. Idag har vi båda långträning. Alltså, ni måste filma Alice. Kolla dels Alice i det här ljuset, men också ryggen. Ikon. Jag har förklarat för bloggen att ikväll är vi singlar. Ikväll är vi singlar, om vi är singlar. Ikväll. Ingen vet vad vi pratar om. Kan du följa det här? Men så här ser det ut. Och vi hoppas på det bästa. Let them know who got the crown. Girl, who does it like you do. Always keep it hundo when you move. You don't really want it with her crew. Yeah, don't need that drama. She calling your mama. Ooh, who that on the move? Me rolling with the baddest, we can't lose. Party till the morning, how we do. Just had to feel on your body, girl, you so addicted. She got that tsunami. When you there with me, can't be still. Don't you hurt nobody. You be alone if looks can't kill. Hey, for don't say, for bouger. Girl, you got the whole town screaming. Hey, for don't say, for bouger. Girl, you got the whole town screaming. Hey, for don't say, for bouger. Don't say, for bouger. Medan jag vloggade att jag bytte lakan. Det har ingenting att göra med igår kväll. De behövde bara bytas. Hej! Välkommen till en ny dag. Jag kom hem vid 3 igår. Hade en helt okej kul kväll. Alltså det var kul för att vi gjorde det kul. Men det var liksom ingenting med kvällen igår som var jättehändelserik. Om jag ska vara helt ärlig. Så idag är en ny dag. Och jag är inte så bakfull. Jag tänkte ta de här fötterna till gymmet och träna lite. För att jag vill bara lyssna igenom Sissas nya album. Det är allt jag vill. Så jag tänker att det gör vi på gymmet. Jag vet inte vad vi ska göra på gymmet, men jag tror att vi färgar håret igen. Jag vet inte. Men jag tror att vi kommer bli blonda igen. Jag säger vi, att det känns som att ni är mina bästisar och är med mig i vartenda steg jag tar. Så vi kommer att bli blonda igen, tror jag. It was a fun ride. Men jag
kommer inte orka färga utväxt varannan vecka. Det kommer inte gå. Det var den slutsatsen. Men kul har vi haft. Okej, jag filmar ju absolut ingenting på gymmet. Men det var massa folk och det enda jag gjorde var lite squats och stretch. Men jag var där. Vilket kändes skönt och nu är jag hemma och ska äta min lilla matlåda. Med lax, sötpotatis, sparris. Och det enda jag vill göra nu är att kolla på vloggar. Så det ska vi göra. Cream cheese. Alltid när jag kollar på vloggar, vilket jag gör varje dag, så blir jag alltid sugen på det de äter i vloggen. Så nu var det tjejsugen smoothie med mango, banan, spenat, tror jag det. Så det ska vi göra nu. Så det här är min favoritsmoothie, by the way. Till er som undrar där hemma. Då tar du banan. Den behöver vara mogen så att den är söt. Sen tar du mango. Sen tar du lite spinat. Och sen, för en fluffig konsistens, så tar vi en halv avokado, lite mandelmjölk. Frågan är om jag ska ha lite kardemumma i det här. Nej, nu ser det ut så här. Det jag hade gjort om jag gjorde en annan smoothie, det här är det jag brukar ha vatten istället för mandelmjölk. För den blir nog krämig. Men jag brukar också ta mandelmjölk, kakao, banan, jordnötssmör, salt, avokado för att få en chokladig. Är det det vi vill göra nu? Jag vill liksom inte förstöra det vi har going on. Okej, lite kakao. Okej, färgen är absolut lite suspekt. Okej, nu blev det här en liten bowl istället. Jag är så mätt, men det ser så nice ut. Okej, nu har jag duschat och sminkat mig och klätt på mig för att jag ska på middag hos en kompis. Och sen efter den här middagen hemma hos dem så ska vi på Comedy Club. Och det är någonting jag verkligen velat göra sen jag kom hit. Och ikväll händer det. Jag är så taggad. Men vi ska laga pasta och dricka rödvin och mysa hela kvällen. Och sen ska vi på Comedy Club. Fy fan vad trevligt. Alltså den här dagen har varit så mysig. Okej, nu är jag på Brooklyn i Williamsburg. Och vi ska äta pasta om en timme som de har lagat. Men det finns en pizzeria som jag var på med Amanda och Victor som inte jag åt på. Men nu ska vi gå och äta en slice innan middagen. För att jag är bakis och sugen på allt. Oj, vilken kö det är. Men förhoppningsvis om vi tar oss igenom den här kön så får vi i oss en slice. Stället heter L'Industrie pizzeria. Tips. Nej, det är verkligen kö. Fan. Vi är på en comedy club och vi är också de enda i hela lokalen. Det är helt tomt där vi är. Vi vet inte vad det är vi har gett oss in på. The hands. The head, I think. Wow, that's a strange penis. Oh, the hands, the hands. See, which is ironic because I like a girl with small hands because it's all about the illusion. It's like, oh, I bet you can't even open pickles, girl. Grab that dick like a pickle jar. She got that hard. I fucking beat my shit, yeah.